Då vill jag hälsa er välkomna till del 3 i det här seminariet om stillasittande. Jag heter Erik Hemmingsson, jobbar som forskare här på GIH. Och nu ska vi ta det här tillfället att försöka komma fram till praktiska åtgärder. Nu har vi fått en sån otroligt gedigen teoretisk genomgång. Och nu vill vi ha mer fokus på det praktiska arbetet. Hur vi ska kunna omsätta kunskap helt enkelt till praktik. Så i den här tredje delen så kommer vi fokusera på hälso- och sjukvården och även bryggan in till friskvården. Så att vi har en som en kontinuerlig kedja och jobbar med den. Och jag ska introducera våra deltagare i den här diskussionen som är allmänläkare Maria Brännholm Syrjele. Som är specialist i allmänmedicin i Boden. Vi har Mattias Ledin som är universitetssjuksköterska, disputerad på Karolinska institutet. Vi har Ingmarie Dorn som redan har presenterat idag. Och Ingmarie är fysioterapeut och medicine doktor vid Karolinska institutet. Och vi har Sara Petersson som precis ledde oss i välbehövlig rörelse. Hälsopedagog här från GIH. Och de här fyra personerna ska nu försöka ge sina åsikter om hur man kan jobba exempelvis då inom sjukvården med att hjälpa patienter till en mer aktiv livsstil, till minskat stillasittande för sin hälsas skull. Så att jag börjar med att fråga Maria Brännholm Syrjele som är läkare i Boden. Den här frågan, om man vill börja prata om stillasittande beteende med sina patienter i just primärvården. Hur kommer man igång med det? Jo, vi som jobbar i sjukvården är ju redan vana prata om olika levnadsvanor med våra patienter och att prata om stillasittande beteende behöver inte skilja sig från det. Men det vi måste vara medvetna om att våra patienter ofta inte känner till hälsoriskerna med stillasittande beteende och de kanske aldrig har reflekterat över sitt stillasittande beteende. Och där kan vi i vården ha en plats att hjälpa dem att börja reflektera över det helt enkelt. Så svar på din fråga, Erik, där är att när vi nu ändå är på området fysisk aktivitet och samtalar om det så kan man ju då enkelt fråga hur ser det ut med stillasittande för dig? Man kan fråga hur många timmar tror du att du sitter och hur många steg tror du att du tar för idag? Och som vi har hört idag så är det förstås inte så enkelt att skatta sin stillasittande tid. För vi underskattar ofta den och överskattar vårt fysisk aktivitet. Vad tror du? Tror du att du och dina kollegor känner att ni har de metoder som skulle behövas för det här? Vi har hört Lena Kallings till exempel prata lite grann om det här. Och hur ser det ut egentligen bland dina kollegor, undrar jag? Just det. Det pratas mycket om steg och pratat om att vi idag har ju stegmätare ofta i våra mobiler. Många har sådana här aktivitetsarmband som man kan använda. Så de kan vi dra nytta av i vården då. Att fråga då hur många steg våra patienter går. Och vi vet att ungefär under 5000 steg så där har vi en person som är antagligen ganska inaktiv. Och då kan man de här stegen använda i då någonting som vi använder i vården. Det är ju fysisk aktivitet på recept. Och då kan man ju använda de här stegen för att skapa delmål. Om man nu säger att man går 4000 steg kan man ju tänka att delmål skulle vara att höja med 10-20%, kanske 10% med 4400 steg. Och det kan man ju skriva i ett sånt här recept på fysisk aktivitet som ett mål. Jag tror att Mattias i sin kapitel har faktiskt ett exempel på något liknande, en bild på en recept på fysisk aktivitet. Skulle du vilja kanske identifiera några speciella patientgrupper som det här arbetet är speciellt viktigt för? Oj, det är nog nästan alla, men framförallt kanske de som riskerar för att utveckla sjukdomar
och de som redan har kroniska sjukdomar som typ diabetes eller fetma eller kemisk hjärtsjukdom. Våra äldre som vi har hört alla som idag, alla vi som jobbar hemifrån och sitter en hel del, så att fältet är ganska stort. Så att man kan nu lyfta det med alla, men framförallt de som är mest inaktiva generellt, tänker jag. Jag tänker att just ni i primärvården träffar på väldigt många lämpliga patientkategorier, om man får uttrycka sig så. Att där är onekligen en stor samlingsplats. Absolut, håller verkligen med. Det är bara att vi som jobbar inom primärvården ska själv reflektera över vårt stillasittande och tänka på att det faktiskt är någonting vi kan lyfta med våra patienter. Ja, ja, det borde vi nog alla göra. Tack så mycket, Maria. Vi går till Mattias. Kan du berätta lite hur sjuksköterskor jobbar med frågan om stillasittande idag? Ja, jag tänker om jag vinklar lite så här. Ska vi jobba med det här och varför ska vi jobba med det här, vi sjuksköterskor? Ja, vi ska jobba med det här för att vi är många. När jag tittade sist så var vi över 170 000 sjuksköterskor i Sverige. Vilket betyder att om vi bara ställer frågan så gör vi massor för folkhälsan. Vi jobbar preventivt, jobbar sekundärpreventivt och vi kan säga att vi är med i hela livscykeln. Från då en person föds till de sen, vad heter det, till livets slutskede. Tid har vi också. Jag skulle vilja säga att vi kan ta oss tid när vi pratar om levnadsvanor och lägga till stillasittande frågan, vilket är jätteviktigt. Får jag fortsätta? Ja, visst. Ja, för jag tänker på hur vi ska göra det också. Men då tänkte jag att det är tre enkla råd jag har till oss sjuksköterskor. Framförallt till mina kollegor. Våga fråga, ställ rätt fråga, basera det på motiverad teknik. Och sen ge råd på individbaserad nivå, personcentrerad som Lena Kallings pratar om. Gå från stillasittande till vardagsrörelse. Och sen exempel, ta trappan istället för att ta hissen. Rörelsepaus som Ingmarie pratar om under tv-tiden, eller som Lena Kallings pratar om, transporter, och sen jätteviktigt, mät det hela och utvärdera. Ja, jättemånga bra poänger där. Mattias, jag vet att du och ni övriga också är så engagerade i det här, men kan du se liksom saker som ändå skulle kunna förbättras i det här kanske lite större perspektivet när det gäller sjukvården också? Absolut. Jag tror att det är viktigt att vi tänker på att lyfta frågan stillasittande. För att jag och mina kollegor har en tendens till att tro att stillasittande bakas in i frågan fysisk aktivitet. Och så frågar vi, rör du på dig? Och så säger man, ja men jag gick ju och tränade förra veckan. Jo men då rör jag ju på mig, eller jag tränar en gång i veckan. Men vi glömmer att fråga frågan om stillasittande. Hur mycket sitter du per dag? Jag tror att vi måste lyfta in den i vår fråga om fysisk aktivitet. Där är ju enkelt att, så att säga, begreppen blir lite förvirrande naturligtvis för patienter och ja. Ja, de kanske har mycket att tänka på redan, så att det är en jättebra poäng. Skulle du vilja ge några goda exempel, Mattias, från sånt som du har sett i ditt arbete? Ja, jag kan väl ta till exempel det vi gjorde på Karolinska sjukhuset, det var att vi, som sen blev min avhandling, vi tittade på livsstilsmottagning, men den är inte så viktig i det här sammanhanget. Det viktiga är att vi gav råd om stillasittande, och då var det precis de råden som jag sa, det var inte avancerad råd. Vi hade en föreläsningsserie och så följde vi upp dem efter 6 månader och 1 år, och det vi såg på stillasittande tiden, det var att man förbättrade med 2 timmar i snitt. Då frågade vi i och för sig mitt frågeformulär, men det vi också såg att det var ingen skillnad rent socioekonomiskt på det här. Vi såg ingen skillnad om man kom från en förort i Stockholm eller innerstan i Stockholm. Vi såg snarare att det hade mer positiv effekt om man var väldigt stillasittande. Så att det spelar ingen roll. Lyft frågan, det viktigaste. Just det där sista, att det fungerar oavsett så att säga, vilken social tillhörighet man har, det är ju oerhört goda nyheter. Och utbildningsnivå, ja. Såg vi. Vi ser faktiskt att högutbildade sitter mer än lågutbildade om man tittar på det överlag. När jag tittar på mina patienter så är det ofta en man som jobbar på kontor som sitter mer än kanske någon som är ute och städar hela dagarna. Så att jag menar, det är också att välja vem man ska prata med, men alla ska vi lyfta frågan stillasittande till. Stort tack, Mattias, verkligen. Vi går till Ingmarie. Och min fråga till dig är inledningsvis, på vilka arenor eller för vilka personer är fysioterapeutens kompetens viktig för att bidra till minskat stillasittande? Det finns säkert mycket du kan säga här. Absolut. Och
Det jag tänker i första hand så är det ju så att fysioterapeuter arbetar ju generellt med att främja rörelse. Så att plocka in också frågor kring stillasittande är ju någonting som har kommit mer och mer. Och det är ju jättebra att man också i sina tankar har med sig kanske de metabola riskfaktorerna när man tittar på de patienter man träffar. Men det är också så att fysioterapeuterna har ju en unik chans också att nå dem med funktionsnedsättningar, kroniska sjukdomar och den gruppen. Och där finns det ju mycket mer att göra, men också att man får chans att utnyttja den kompetens som finns. Och jag nämnde ju tidigare, eller pratade kring äldre också, det som vi har sett idag, och jag tänker det är också aktuellt nu under pandemin, vi tittar på äldre, att det och behövs en ökad kunskap, behövs stöd och möjligheter för äldre som kanske inte har möjlighet att röra på sig så mycket själva. Vi måste in där och där tror jag också fysioterapeuter kan hjälpa till att hitta de möjligheter som finns. Men det måste också finnas resurser, både för den personal som är den ordinarie personalen, men också resurser att för fysioterapeuter att komma in på omsorgsboenden och sprida den kompetensen. Och där tror jag att det finns mycket mer att göra som skulle främja minskat stillasittande, absolut. Jag är glad att du tar upp det där med äldre just och vilken utsatt situation de har befunnit sig i under en ganska lång tid nu. Och det kostar ju på, så att kan vi få in fysioterapeuter där äldre människor befinner sig, så är det ju oerhört mycket värt. Precis som jag tycker att kanske även barnen har påverkats väldigt mycket under den här pandemin. Så äldre och barn, en viktig målgrupp onekligen. Vill du ge några kanske positiva exempel på hur fysioterapeuten kan arbeta som komplement till det du sa just nu? Det jag tänker på är att fysioterapeuter arbetar ju väldigt mycket med fysisk aktivitet på recept, metoden FAR. Och där är det ju så att jag skulle vilja säga i de allra flesta fall numera så utnyttjar man ju både möjligheten att ha med fysisk aktivitet i det man ordinerar, men man också tar med stillasittande där och ger råd kring det. Så det är ett väldigt, väldigt enkelt sätt att lägga till i ett arbetssätt som vi redan har jobbat med tidigare och gör. Så att jag tänker att det kan få vara ett bra exempel. Att fysioterapeuter tror jag framstår för de flesta av oss som en extremt viktig yrkeskategori i det här arbetet. Och den kompetens som finns uppsamlad, kan man säga, det ni har, jätteviktigt, verkligen. Stort tack, Ing-Marie. Jag går till Sara som jobbar som hälsopedagog och som kanske kan vara en liten brygga mellan det här mer främjande sättet att jobba med hälsa och kanske det som sjukvården representerar, som där människor har blivit sjuka eller verkligen är på väg att bli sjuka. Så Sara, min fråga till dig är, hur kan man arbeta med ett helhetsperspektiv på att minska stillasittande och främja fysisk aktivitet på människor? Vad är det som är viktigt att veta då? Ja, men jag vill också gärna komma in på fördelen som vi alla har varit inne på nu. Jag och min kollega Cassandra som har skrivit kapitlet tillsammans har jobbat på två olika mottagningar där vi, som du säger, har varit en brygga mellan hälso- och sjukvården och friskvården. Och där vi då har tagit emot patienter som har fått ett FAR av sin läkare, fysioterapeut eller sjuksköterska. Och sen har vi då med hjälp av motiverande samtal coachat individen för att komma igång med vad det nu är, den fysiska aktiviteten eller minska stillasittande, vilket ju för många kan vara svårt, just den där sista biten att du har fått ett FAR, du har fått kanske lite samtal med den som skrev ut det, men att sen få ännu mer stöd har vi märkt behövs för många individer. Det här med livsstilsförändring är ju trots allt någonting som man ska inte vara naiv för utmaningen där. Det är tufft att ändra livsstil, eller hur? Verkligen. Och en hälsopedagog har ju många kvaliteter som kan hjälpa till där. Vi har ju en stor utbildning inom motiverande samtal. Det är en stor del av utbildningen. Och att också jobba med att sätta upp mål som är nåbara är en viktig del. Att skriva aktivitetsdagbok, vi var inne på att räkna steg, kan ju också vara ett sätt för att göra den här livsstilsförändringen.
risk, men det är en tuff utmaning som de flesta behöver mer eller mindre stöd för att göra. Ja, och jag tänker även att friskvårdspersonal kan också behöva så att säga, stöd, vidareutbildning i takt med att ny kunskap presenteras och vi känner till mer om hur vi ska göra eller börja. Men Sara, skulle du vilja avsluta med kanske något positivt eller goda exempel ifrån den erfarenhet som du samlade på dig här nyligen? Ja, men att det går ju verkligen att göra skillnad, och jag tror att fler hälsopedagoger skulle kunna ta del både i sjukvården men också som en brygga emellan och i skola, på arbetsplatser. Vi kan hjälpa många. Verkligen, verkligen. Stort tack för detta. Då tänkte jag släppa ordet lite fritt bland deltagarna i panelen, och kanske om ni vill addera någonting som ni vill säga på hur egentligen vi ska nå större framgång, hur vi ska nå ut inom friskvård, inom sjukvård, hur vi ska, jag menar, det är hård konkurrens om utrymmet, hård konkurrens om resurserna, hur ska vi nå ut på bästa möjliga sätt? Någon som vill ta den bollen? Mattias? Om jag pratar till mina kollegor sjuksköterskorna, så ska jag bara säga det viktigaste budskapen. Det behöver inte vara så svårt. Var inte rädd för att prata om stillasittande. Det vi ska göra, det är att vi ska gå från stillasittande till vardagsrörelse. Det är smarta val, vi ska utvärdera det. Vi behöver inte ge träningstips. Det har vi våra kollegor fysioterapeuterna till. Så jag menar, samarbete över professionerna tror jag är jättebra. Vi skriver recepten, hälsopedagogerna tar över. Får vi problem så pratar vi med experter, sjukgymnaster eller fysioterapeuter. Läkaren kommer in, hur viktigt det är för läkaren att förskriva FAR. Maria, det är ju bara A och O där, även där. Maria, vill du kommentera det? För jag tror att Mattias är helt rätt där, att läkaren ändå har en sån auktoritet inom just sjukvården och att ni kan spela en viktig roll där. Ja, jag håller med. Jag tänker att det är också viktigt att vi hittar sätt att jobba med varann och stötta varann. Med de där uppföljningarna som är så väldigt viktiga om man ska ändra ett beteende. Så att där kan vi ju hjälpa i våra vardag som är ganska tajt och kort om tid. Och då måste man ha någon typ av rutiner inom enheten hur man jobbar med det här. Så att om det är några chefer som lyssnar, så är det mycket ansvar där att se till att det finns rutiner. Om vi saknar hälsopedagogerna, vilket jag önskar att vi hade. Ja. Så, Vad glad jag är att du säger det, för det är en sån här hjärtefråga. Jag tycker att hälsopedagoger ska finnas i hälso- och sjukvården, till exempel i primärvården, och jobba tillsammans med alla de här yrkeskategorierna. Så att, speciellt fysioterapeuter, Ingmarie, eller hur? Absolut, så är det. Och jag tänker också på det som du var inne på, Erik, med i skolan. Vi vet ju att där skulle man också kunna dra nytta av den kompetensen otroligt mycket mer än vad man gör. Och där också samarbete med hälsopedagoger skulle ju vara fantastiskt om man fick till mycket mer av. Någonting som jag vill säga också, att vi har ju otroligt mycket. Jag vill ändå, vi har fys, vi har kunskap kring både fysisk aktivitet och stillasittande. Vi har våra rekommendationer, så det är inte det som är svårt, utan det gäller ju att få till att använda det här och att det finns möjlighet inom hälso- och sjukvården att verkligen jobba med det här. För att kunskapen finns, den är lättillgänglig egentligen. Ja, och precis som Mattias var inne på, att det krävs ju inte mycket. Vi ska gå från det här lägsta steget till det lilla högre. Inga långa träningspass, utan vardagsrörelse. Men jag tänker att vi behöver jobba lite med patienters mentalitet och föreställning om vad det är vi begär egentligen. Och just den här sista poängen att liksom kanske avdramatisera det hela och inte lägga ribban här uppe, vilket är onödigt, utan hitta det som är realistiskt, framförallt på lång sikt, och som kan att man skapar den här alliansen helt enkelt. Man får med sig sin patient. Då har klockan runnit iväg, och jag tackar er så jättemycket för väldigt goda insikter, goda råd, tips, inspiration. Stort tack till er alla. Tack själv. Tack.